Ja, då står vi här med Per Sjödin som nyligen har signat ett nytt tvåårskontrakt. Hur känns det? Det känns jättebra. Det här är klubben du ska spela i framöver? Ja, det finns väl inte så många andra alternativ. Har man kommit hit en gång och känt på atmosfären på hemmamatcherna, så då tror jag man blir kvar. Och du trivs i staden? Ja, jag trivs jättebra. Och med laget? Jag trivs jättebra där med. Och i söndags var det en god seger? Ja, vi spelar jättebra, vi offrar oss för varandra och när vi sätter försvarsspelet så är vi väldigt svårslagna. Sjögren, när han stod i söndags, hur känns det att inte du får stå? Nej, det känns ju, man säger, bra, för att Peter gjorde en jättebra match och han bidrog absolut till den vinsten. Han var en av våra absolut bästa spelare. Du sparar han? Ja. Du, kul att du har signat igen, Per Sjödin. Får vi se ett jättesmile? Tack.